tjong i mellan gången. Vi har ett riktigt pangavsnitt framför oss den här veckan. Tyvärr så är Viktor och Filip inte med för att de bestämde sig för att åka på semester i Thailand och lämna mig ensam i kalla kalla Sverige. Men vad gör det när man har de fantastiska medlemmarna Martin Bäckius och Joran Finsett ifrån bandet Dream Drop med oss. Mycket nöje. Och då är vi igång med ett. Minsan, så jävla trevligt att ha er här. Joran Finsett och Martin Bäckius. Är det? Yes sir, yes sir. Och är det sångare och gitarrist i bandet Dream Drop. Yes sir. Fan vad trevligt. Hur står det till med er idag? Det är bra. Det är bra. Lite sliten efter den här turnén, men vi är jävligt nöjda med allt vi gjort. Så man kommer ta ut med en bra känsla om allting. Så nu är jag ännu mer taggad än någonsin. Trevligt. För ni har ju gjort er första Europaturné, va? Nej, Martins första. Ja, precis, min första. Vi gjorde en liten för länge sedan, men det var bara Östeuropa. Men jag antar att det räknas ändå lite. Alltså, alla de kassaländerna där som betong och massor. Ja, det var, men fan, det var billigt. Det var helt kul här, alltså. Den spelningen, vad fan var det i Polen när ni hade en person som tittade som var ljud? Nej, det var Slovakien. Ja, Slovakien, jag berättade den historien, den är så jävla god. Ja, det var bara, alltså det var bara ljudteckningen. Det kom ingen liksom. Men han gillade det eller var bara han? Nej, han frågade Zorro mellan typ första och andra låten. Så gick han fram till Zorro och bara, får jag ta en cigg av dig? Och så gick han ut och rökt. då bara, vi repar bara. Precis, det glorifierade det. Fick ni ändå betalt för det liksom? Så att det var ja, ja, men det fick vi ändå. Så det var en otrolig vinst för er och förlust för företaget som bokade. Ja, det var otroligt. Inte jättevinst kanske, men det var kul. Det är jordande liksom. Vilka länder är det som ni har varit i nu liksom? Totalt eller specifikt den här gången? Den här gången som ni var just under denna turné. Danmark, Tyskland, Frankrike, Polen, Schweiz, Luxemburg, Italien. Nederländerna. Sverige. Massa goa länder man har. Vilket land var det som var fetast liksom? Nederländerna. Värt tyckte jag var jävligt kul. Det var någon sån här liten skitstad liksom. Mm. De små städerna på de här som man tänker bara, här kommer inte komma en jävel typ. Har varit förvånansvärt bra liksom och närvarande liksom. Men är det för att det kommer mycket sådana goa rockilantisar då som har liksom... Det är typ... Ja, min teori är att det aldrig någonsin händer någonting i de här ställena. Så att det liksom... När det väl är någonting så går alla dit typ. Ja, det händer en större procent. Någonting. Det här kan vi gå kolla på liksom. Så ni har liksom varit i Nederländernas Trollhättan typ. Så ni har varit här och rivit stället liksom. Ja, trevligt. Men... För det är lång jävla turné. Är man sleten nu efter, eller vad är känslan i kroppen liksom? Jag mår skitbra. Jag mår mycket bättre än vad jag trodde jag skulle göra. Alltså, jag känner mig inte sliten alls. Jag känner mig aspigg och glad och bara taggad på allt typ. Kommer det att bli in i någon ny session då och spela in ny musik? Eller ska ni ut på turné igen? Eller vad är det? Det är ambitionen nu. Vi har bokat tid i slutet av januari och början av februari. Eller vad fan är det? Ja, för att spela in då. Men, exakt. Nästa skiva liksom. Så ja, då ska vi spela in hela bort där på andra sidan gatan i Studio Fredman. En lång bit bort. Ja, exakt. Obsidian Recording i Studio Fredman till och med. Till och med snubbe som heter Rob Cooks som är otroligt duktig. Nej, han heter Robert Kukla. Nej. Jo. Spännande. Han är kanadensare. Ja, det är okay. Robert Kukla. Han heter Robert Kukla liksom. Vad heter han? Robert Kukla typ, eller vad heter han? Robert Kukla. Och nej. Han är uppväxt i Sverige så att han har varit nedlämpad. Nej, han var vuxen. Okej. Okay. Exakt. Men hur är det då när man är ute och tränar så här? Vad är liksom den största överraskningen från liksom hur man tänker att det ska vara till hur det är? Jävligt mycket väntande. Ja, men det är jag typ ganska beredd på. Jag tänker mer att det är så här, det är sjukt att liksom... Man har såna förväntningar över hur vissa ställen ska se ut liksom. Jag har aldrig varit i Schweiz eller Italien innan liksom. Så det blir liksom vad jag trodde att det skulle vara versus när jag väl upplever det på riktigt liksom. Jag tyckte Paris dock levde upp till alla förväntningar. Paris var bättre än mina förväntningar. Ja, precis, förutom att jag trodde att det var mycket smutsigt. Alla säger bara, Paris är så jävla skitigt överallt. Ja, så bara, det är absolut allting var så jävla städat. Okay. Det såg ut som att liksom hela stan hade städat för att vi skulle komma dit en dag. Det var typ magiskt. Det var jävla rent. Vi var typ ute och gick på kvällen och så var det bara så här. Det var inte en flashmob, det var bara random människor som bara började dansa på gatan tillsammans. Ja, typ, så här. Så alltså fina danser. Och så spelade Monica Zetterlund spelade också på det här torget i Paris. Spännande, men folk är bara så här lyckliga liksom och springer ut och bara, de har bara liksom högre levnadsvärde än vi har, vi tråkiga svenskar. Och så bara
Eiffeltornet är jävligt maxat. Liksom. det ser coolt ut liksom. Ja, för det är väl det med något sånt japanskt uttryck liksom, att det är så här besvikelse när man åker till Paris. Ja, men vi var ju beredda på den. Det var ni beredda på, och det var bara fantastiskt. Det heter ju Paris-syndromet hela tiden. Ja, det kan det vara. Så här, man blir så jävla besviken när man kommer till en plats som man är för liksom... Ja, nej, jag hade mycket sämre. Och dock så var de lite otrevliga, fransmännen och fransiskorna. Han sa, jag ska inte ljuga alltså. Men det var så fint så de fick typ vara lite otrevliga liksom. De kan komma undan med det, men för är de otrevliga på det här, så här sättet som killar på Joe and the Juice är lite dryga liksom, eller att så här, det här lite charmiga sättet. Nej, alltså det var de är så jävla högfärdiga alltså. Ja, precis, de verkligen liksom, för att de började prata liksom snabb franska med oss, så vi stod i kön typ, vi bara sorry english, och bara ja, merd, och så liksom, ja, exakt, skickade hon iväg, och så vi bara så jävla, ja, okej. För ni är ändå vackra pojkar liksom. Man tänker att ni skulle få lite specialbehandling av någon god fransyska liksom. Men det är inte så. Ingen kärlek alls faktiskt. Ingen kärlek alls. Hur skulle ni för övrigt beskriva musiken som ni gör liksom? Är det metalcore, kan man säga det? Det skulle jag inte tycka. Jag tycker vi är mycket mer rock än metal egentligen. Mm. Och om vi är mer åt metal så är vi mer åt hardcore-hållet. Precis. Än liksom Metallica liksom, den, eller sån metal liksom. Det är inte så mycket testosteron i oss liksom. Nej. Nej, men det ser man ju på. Alltså det är så mycket sojabönor i hela kroppen alltså. Riktigt sojaboy. Men det är gött. Har det färgat publiken? Ja, är det mer tjejer eller killar eller sådär liksom? Vad är det för folk som brukar komma? Mest mammor, helt ärligt. Det är mycket mammor. Har de med sig barn? I alla fall de som pratar med oss. Exakt. Ja, ibland. Spännande. Ja. Ska vi berätta den historien om hon i Malmö eller är det för sjukt? Ja, kör. Det är faktiskt jag. Det här är enda guldet vi kommer ihåg. det var en kille då som bara tyckte vi var asbra, ville ta bild med oss och allting. Han tog till och med... Jag tog en bild med KL. Han tog en bild med polare KL som är från Göteborg men bor i Malmö. Och liksom trodde... Jag vet inte om han trodde han var med i bandet. Ja, han trodde det. För han har lagt ut den på Instagram och taggat Rimdrop liksom. One of you. Och då kommer hans morsa liksom och bara... Mamma ska också signera turen. Och så bara signera mina bröst. Mamma, nej mamma! Where several men have gone before gick vi dit och signerade dem. Ja, det var så att det fanns redan liksom så här gamla avtryck från Metallica. Man signat på det. Nej, hon var riktigt crazy alltså. Det finns en bild med henne också. Ja, hon är med helt eller bröst. Utan bröst, där på att säga. De är väl där, om hon är där liksom. Varför får man inte ro det? Sällan de separeras från varandra. Nej, det liksom. Är det precis. Vadå, tar inte ni av er där tutta innan ni går och lägger i det? Man glömmer kuken hemma och sådär, det kan ju hända det bästa liksom. På tal om den där KL-grejen, det var så jävla roligt, den här tjejen på Smash-spelningen nu i Göteborg som... Okay, Smash var utvecklare. Smash är precis, det vi öppnade för ett band som heter Smash Into Pieces, som är ett alltså, superfint gäng faktiskt. Vi är väldigt tacksamma för att arbeta med dem nu. Men i alla fall i Göteborg så var det en tjej som gick fram till mig så här efter spelningen. Jag bara, ah, shit, alltså era musik har betytt så jävla mycket för mig. Den tog mig igenom mina föräldrars skilsmässa. Och jag bara, wow. Medelklassen som lider. Ja. Och så säger hon... Det här kommer, det finns en plot twist. Martin skryter inte just nu. Nej, för att hon säger nej, men alltså jag tyckte ju många av de nya låtar som ni inte har spelat innan var jättebra. Men min favorit är ju Superhero. Så hon tror ju att vi är Smash Into Pieces. Och hon har jackan på sig. Och så liksom säger hon bara hon fick den i 20-årspresent av sin far. Och sen så bara går hon. Så hon missar spelningen. Det är också askelig att hon säger. Jag tycker det roligaste delen är att liksom att hon säger era nya grejer var bättre än din. För det var då våra låtar. Nej, det var alltså det var alltså det är typ den. Jag mådde så jag missade detta. Jag fick så jävla ont i magen alltså. För att hon kommer bak. När hon inser vad som har hänt. Hon aldrig, hon levde illusionen. Hon drog hem efter vi hade spelat. Det är så jävla hemskt. Och jag tänker att hon kommer komma på det här förr senare, att det här har hänt liksom. Och då kommer inte hon, alltså hon kommer cringe så hårt, så hon kommer inte kunna sova på typ en vecka liksom. Alltså ni stackarna alltså. Det kommer komma en rapport om att någon har tagit livet av sig. Nej. Och ni kommer veta att det är 100% deras. Jag var inte där, jag missade detta. Ja, precis, det är bara lugnt i mitt fel. Om era musik räddar ett liv så borde de få ta ett också. Kanske en balans i universum. Ja, precis, så exakt. You give some, you get some. Men den här morsan som visar sina bröst, tänker jag, det är väl en av alla turnéhistorier som har skett nu liksom. Det måste ha hänt mer intressanta grejer. Alltså de mycket, mest intressanta grejerna är när det bara är boys involverade alltså. Det är då det är de roligaste historierna. Exakt, det har inte varit så liksom, vi är inte liksom...
Ingen i bandet har hållit på med någon liksom, så vi har varit väldigt fokuserade liksom. Okej, okay, utom spela. Varandra har ni hållit precis, på förutom mildbetting med grabbarna. Men, spännande, för det jag tänker, det blir ganska svettigt så här, man har kanske för lite kläder med sig och sådär, för man är väl dåliga på att packa eller? Ja, alltså hälften av mina kläder är borta och jag har ingen aning om när de försvann på den här turnén. Ja, alltså, de är alltså, putsväck. Det var i och för sig lättare att bära väskan hem, för den var så jävla mycket lättare. Det var mycket kläder som var borta alltså. Men för det ser ut som att du hade nästan samma tröja varje spelning typ, var det inte så? Ja, men det är taktiken. Vi har en fast stage outfit, vi har en nättröja, vi börjar med kavaj typ. Och det här är smart utav, man hade gjort så här, även om man hade haft på sig bara helt vanliga kläder och inte försöka klä upp sig på något sätt liksom. För att de här kläderna används varje kväll, blir jättenedsmutsade och du har inte alltid tillgång till att tvätta dem liksom. Nej, de ruttnar ganska fort, så man brukar bara ha liksom ett par scenkläder som man bara använder på scen och sen tar man av sig dem direkt när man går av liksom. Så det är bra att folk inte är för nära på scenen, för att de hade känt odören liksom. Ja, nej, men det är verkligen det. Riktigt, det är därför barrikader finns egentligen. Just det, det är för att skydda för att bli från bandet. Från doften från bandet liksom. Så egentligen covid startades inte i Kina, utan det var något sånt risigt band som aldrig kunde turnera. Precis. Kan ha varit Dream Drop och bussen. Läckte ut. Åh herregud, tänk om det var vårt fel. Ja, men jag blev helt chockad. Det är att, vi kan lätt ha spridit sjukdomar. De bara släppte ut kisset ur tanken rakt på gatan när de tömde liksom kisset. Ja, jag var, det, bara, det stod en brunn bredvid, men det luktade ju helt jävla fruktansvärt. Ja. Så det, jag tänker att vi har ju bara dumpat våra skit. Literally liksom. Nej, vi fick ju inte skita på bussen va. Okej, okay, men vårt piss då. Mm. Och tandkräm och spott och... Så man måste planera väldigt mycket i sin vardag liksom. Men var det mycket så här, kissa i en flaska ibland och sånt? Ja, aldrig, vi klarar oss. Kissa kunde man ändå göra på bussen. Exakt. Även när den rörde sig liksom. Exakt. Oftast. Det hade varit några avbrott där det inte fanns vatten att spola med. Men man kunde då i nödfall ta med sig ett glas vatten och bara hälla i efteråt. För det är liksom bara ett hål ner i en tank liksom. Ja, exakt. Man liksom sköljer ut en skål liksom. Men känns det, borde väl vara lite av en besvikelse då, man tänker att ni borde komma hem med liksom en buffé av könssjukdomar, men istället är det bara... Nej, det var Smash som löste det. Ja, vi skiter det till. Ja, precis. Det var Smash som kommer hem som munkar istället. Ja, exakt. Fromma individer liksom. Så här. Ja, jag är ju flickvän, jag har ju inget val. Jag kan inte hålla på och knasa runt liksom. Just, är det mycket att man sitter och snappar med henne då från turnén liksom? Ja, jo, men ändå. Just det. Var hon orolig eller? Nej. Nej, okej. Okay. Typ vi har ett hälsosamt förhållande, tror du eller? Ja, just det. Det är en som är byggt på tillit. Har du talat om det? Nej, främmande koncept. Ja, jag känner också det. Hon kommer också hit sen. Just det, hon är på väg hit, ja. Var det samma för dig, Martin, att du träffade inga goda damer ute på turnén? Du höll dig... Ja, jag höll mig helt... Det, jag säger, det var helt grymt. Alla grabbarna liksom skötte sig. Typ, liksom, för, men det är också det. Liksom, vi åker ju runt överallt. Vi åker ju varje natt. Liksom, vad fan ska vi göra? Liksom. Men även fast det inte fanns... Det är också så här folk som vill ha sex män när man är ute och spelar. Nej, det är inte det bästa folket. Nej, they're not precis. Bringing their best alltså. Nej, precis. They're not bringing their A-team liksom. Det är oftast... Och då menar jag på sättet att de är liksom, kan vara ganska jobbiga och påträngande och sånt liksom. Ja, det är... Och det tycker jag är så jävla kul liksom. Inte riktigt kan läsa social distans. Okay, det är mycket autism bland groupies, är det den jag försöker säga? Lite. Alltså, det är ju väldigt enstöriga individer. Det är helt klart liksom... Så här, de är ju väldigt intensiva människor liksom. Det krävs ju en viss typ av personlighet för att följa efter ett band liksom. Ja, speciellt som inte ens är bra eller stora eller någonting. Nej, eller hur? Liksom. Ja, exakt. Det är inte problemet att det var mamma framförallt, för de måste hem och natta barnen. Men det var alltså, tanterna i Sverige var, det var mest tanter i Sverige. Unhinged alltså. Kvinnor alltså. Mycket pantertanter i såna här cougar. Det var någon som sa, vad var de sa till Emanuel? Om jag hade varit 18 så hade jag knullat skiten ur just nu. Ja, exakt, men hon gick en tant sa det. Hon sa ju det till typ alla i bandet. Inte till mig. Tack ordet ju, jag hade blivit asrädd. Ja, nej, men det var spektakel. Spännande. Men det är frågan, för det är inte det som man tänker att det skulle vara i den publik liksom. Man tänker att det är lite nej, men det är det typ inte. De som faktiskt, det här är ju folk som bara har råkat gå på den här spelningen för Smash eller bara det, de vill gå på en konsert typ. De säger ju alltid, jag har aldrig hört det förut. Men liksom, det var väldigt kul liksom. Många verkar uppskattat, speciellt liksom. Men de som kom för oss var lite mer de gick som, kort alltså. Det var emosarna liksom. Ja, precis, det är alltid emosarna som där och gottade sig. Eller e-girls eller vad fan de är nu. Ja, var det mycket att de hade redan merch och sådär liksom, eller fan, det hände. Del hade vår merch liksom, inte allt för många. De många köpte merch dock. Vi har verkligen sålt bättre än vad vi någonsin gjort på under något tillfälle just nu liksom. Coolt. Fan det är, men om ni drar till er mammorna, är det så att ni kanske borde teama upp med typ Pontus Rasmusson och sådär på nästa turné? Så att ni kan få med barnen också då? Ja, nej. Så, liksom.
Det är så jävla kul. Alltså, jag har fan bara närmsta alltså, vänner. Emanuel som, känner ju honom. Han är så, Emanuel som spelar bas som stand-in på turnén. Mm. Han gick åt i samma klass som honom på gymnasiet. Han har ju berättat massa konstiga saker. Vi vet ju, våra vänner känner Pontus Rasmusson. Okej, fan, då får vi göra guldet här nu. Kan vi dela med oss av någonting? Nej, jag vet inte. Det är lite riktigt väg också. Vi kan berätta sen dock. Off-cam sen så får vi ha lite Patreon-exklusiv. Nej, han verkar inte vara, alltså, han verkar också vara dum i huvudet. Alltså liksom, alltså du vet så här korkad liksom. Ja, men det Emanuel sa ändå, han, det sjukaste är att han är så jävla dum i huvudet, men han är så jävla smart. För han på något sätt har han lyckats med någonting liksom. Innan allt det här gick åt helvete liksom. Ja, han har ändå lyckats vara smart nog att liksom bygga liksom ett litet företag ändå. Men man ska inte underskatta hur få människor det finns som liksom orkar jobba. Alltså det är bara så här, folk måste bara göra grejer så blir man ju känd typ. Alltså fortsätter man till slut så löser det sig. Om man vill. Men jag tycker det är speciellt där, för jag körde en show typ för ett par år sedan i Lund liksom. Stand-up liksom. Stand-up show liksom. Och fan, vi hade liksom sålt slut den showen. Vi var fan lite hybris. Det är det shit liksom. Så här. Tre vilsna männen liksom som skulle vara där och sådär. Och bara tanter som kommer ner. Och då inser man då, för att ingen skrattar liksom. Alla led bara. Och det är bara sådana trötta kulturtanter som går på allt liksom. Ja, exakt. Det var inte våran publik på något sätt. Liksom. They were bringing their best. Alltså de morsorna, det var galna morsor alltså. Helt fantastiskt. Men vet ni hur det är den publik liksom? Är den mycket från Sverige eller är den spridd i olika länder? Kan man Nej, det är inte jättehype i Sverige alltså. Sverige inte. USA är by far det bästa på Spotify. Alltså de är typ så här på, innan om vi säger att vi har 38 000 månadslyssnare så är 14 000 de från USA liksom. Mm. Och innan det så var det också Ryssland. Ja, men det, sen så försvann Spotify där. Det där. Så vi förlorade ganska många lyssnare. jag hoppas att de har liksom rippat vår skit från Pirate Bay eller sånt där. Att de, ja, vi borde lägga upp det på Pirate Bay. Vi har läckt vår egen musik på VK.com. Alltså. Du vet den ryska Facebook där man kan läcka musik. Alltså, den appen också. Nej, det ska inte börja med nu. Men ni tänker ju ändå framtiden där, för att det är så här, ni överväger att läcka egen musik på Pirate Bay, och för typ ett par år sedan nästan Metallica var arga för Napster liksom eller så. Alltså det är så. Ja, men det är väl länge sedan nu. Klimatet ser helt annorlunda ut nu. Nu köper ju folk ändå att betala för streaming. Mm. För det är så, de har gjort det så enkelt och det är ändå ett fair pris för det är så mycket så många timmar underhållning liksom. Mm. Så det exakt min poäng, vad jag sa. Hur är situationen för er? För ni är nog fan, ni är ett jävla rockband nu som är fan ute och turnerar. Inte det helt sinnessjukt? Alltså det måste väl ha sprängt där huvuden att ni har kommit där ner liksom? Ja. Alltså jag tror ju att alla skojar med mig hela tiden. Mm. Liksom, ja, imposter syndrome är liksom exakt, totalt. Konstant liksom. Ja, för det är någonting att det var inte så länge sedan ni satt på ICA och gått där liksom. Nej, precis liksom. Nej, exakt. Och nu är det morsorna liksom. Det är faktiskt Zurich som bara står och visar brösten. Ja, alltså. Nej, det är en otroligt häftig upplevelse liksom. Man har inte riktigt bearbetat det helt ärligt liksom. Du vet så här, det kändes som att när vi kom till Örebro och skulle åka på turnébussen så trodde ingen att det skulle gå liksom. Det var som att ungefär någon förväntade sig att det kommer. Ja, men vilka är också de jävla idioterna som erbjuder oss den här chansen? Har du träffat mig liksom? Jag är en börda på min omgivning. Nej, men fan, det låter ju som att ni har varit ganska ansvarsfulla förhållandevis en år. Jag tycker fan vi har skött oss. Vi har skött oss skitbra faktiskt. Vi har varit väldigt seriösa när det krävs. Ja, och trots att vi har lyckats haft väldigt roligt också. Det har inte hänt något allvarligt. Inga allvarliga problem har varit på grund av oss. Nej, ändå. Det var liksom det värsta var ju, alltså såhär, Johar går i sömnen ibland. Ja, snälla. Så. Jag gjorde det två gånger på en månad. Så det är ett good month för mig liksom. Vad gör du när du går i sömnen då liksom? Du kan ju fråga Martin. Okej, okay, men vi måste också premissa. Jag är inte där så jag vet inte riktigt. Så, vår buss, den gick sönder i Berlin och blev beslagtagen. För att den hade rostigt undanredo och så var vi tvungna att hyra en annan buss. Men den hade ingen sov. Så vi hade ju en tvåvåning innan med sovplatser överallt. Liksom. En proper turnébuss. Liksom, en proper turnébuss. Och det här var en sån coachbuss. Du ska åka till Borlänge över dagen buss. Det var bara sittplatser. Bara sittplatser. De hade en sån mikrofon längst fram så att man kan liksom i högtalarna bara nu passerar vi. Så när man väl skulle sova så blev det så att man sov liksom på ett tvåsäte och hade fötterna över på det tredje. Liksom så här,
Så ja, knäna låg oskyddade. Knäna hänger fritt. Ja. Men då att Joar går i sömnen och liksom jag ligger och sover och han sätter sig på mina knän och jag vaknar upp till det här att det känns som att liksom, alltså de håller på att gå av liksom. Och så går på, det värsta är att man kan inte väcka någon som går i sömnen, för det är också så här, och klockan är typ 4:30 och ja, jag får ångest bara att berätta den bilden. Ja, jag ser också fel om det. Alla sover och man vill inte skrika liksom. Nej. Så man bara... Och sen så bara lyfter upp honom liksom. Och så han bara, okej, förlåt fan, det var inte där jag sov. Och jag bara, nej, det ska du inte. Och sen så sätter han, och så bara lägger han sig över Zorro. Och tidigare då så hade Zorro, eller han gått och lagt sig på Zorro också. Men kan du måla upp bilden? Alltså, när han lägger sig, är det mun mot mun då som två plank? Nej, jag står i gången. Om det här är hans ben så står jag i gången som går så. Så jag sätter mig med bena liksom, så lägger bara, bara överkropp mer eller mindre. Och sen så liksom hukar sig över på något märkligt vis. Liksom. Då har du fortfarande kontakt med benen på golvet liksom. Så att du står ja, mer eller mindre. Ja, precis. Lutar sig in liksom. Ja, det var med det låter ju väldigt rock'n'roll ändå liksom, så under de omständigheterna liksom. Ja, det var kul. Och man liksom, du säger, om man skulle gå och pissa mitt i natten så blev man bäst i världen på parkour. Alltså vilken fingertoppkänsla. Ja, det var bara det var så här, för att liksom, alla ligger ju och sover. Vissa liksom, ligger på golvet, vissa ligger under sätena. Exakt, det var som att inte nudda mark liksom. Mm. Inte nudda bror. Inte nudda grabbarna liksom. För att... Men det var där som pettingen kom in ibland då. Att det hände en kula på vägen. Liksom, grabbarna var ändå en mild bris ifrån. Så de ställa sig på fel plats och var det kört. Liksom. Har det blivit så att har ni blivit tajtare med varandra än vad man kanske hade velat nästan? Under här... Absolut, det är min familj nu. Liksom. Ja. Det var det innan också, men nu mer än någonsin. Ja. Alltså, jag gillar dem som jag alltid gillat dem. Det bara, nu vet jag att de är kapabla till att inte bli arg på mig på en månad i sträck liksom. Ja, det är fint får man säga. Ja, man får bita ihop ibland fan. Ni vet att det inte är så jobbig så att vi kan lösa det i alla fall. Ja, men är det så intimt liksom, rakar ni varandra i röven ibland? Ja, alltså, jag visste liksom... inte hur det var att duscha själv liksom, när jag kom till någon plats liksom. Spara vatten och sådär. Ja, precis. Nej, men det var mycket så här, vet du, ja, men omklädningsrumsduschar liksom. Ja. Så man fick duscha ihop med gubbarna. Ja, eller hur? Liksom, ska man effektivisera för liksom... Men det är inte så konstigt. När vi åker till Norge i en liten stuga som min farfar sommar, äger, eller hur fan det nu är. Så vi brukar åka dit en vecka och skriva musik varje sommar. Och då är vi ju nakna hela veckan typ. Eller det är bara en nudist-livsstil liksom. Ja, exakt. Det är liksom... Men är det på det här alltså, bröliga killsättet eller är det mer liksom intimt? Nej, alltså, det är kul i fem minuter. Det är första fem minuterna är jävligt kul. Ja, exakt. Då skrattar man mycket. Men efter ett tag så bara... Snatta varandra. Har ni märkt av den grejen för övrigt? Alltså, är det statusskillnad mellan instrumenten och sånt med folk behandlar det? Nej. Det är alltså... Alltså, nej, det skulle jag inte säga. Eller jag vet folk inte. Folk tar med selfies med dig typ, men du är ju det kanske person, är så, liksom. Men det är alltså, det förtjänar han. Han jobbar hårt. Men det är väl frontmannen brukar väl få lite mer. Ja, det är liksom. Det är så jävla roligt typ när man frågar, bara, vill du att du ska hämta bandet också? De kan också vara med på bilden. De bara, nej. Det händer några gånger ändå. Jag älskar när det är ändå. Jag frågar ändå, såhär, bara, grabbarna då? De är också coola liksom. De är jätteduktiga. De är så söta när de kör. Men det blir ju någon sån, jag vet inte vad de heter, Fallout Boy är det väl där. Gitarristen brukar vara liksom så här mest drivande liksom. Så att han alltid... Bassisten Pete Wentz. Det var han som var hot emo. Ja, exakt. En riktig liksom. Sån goth daddy. Men det blir ofta lite konstigt när man säger så här musik. För att han alltid försöker trycka sig fram liksom. Och det blir för att han är ju inte frontmannen. Så man, varför han blev liksom? Typ det. Han var med i alla skvallertidningar. Jag vet inte vem någon annan i Fallout Boy Fallout Boy heter. Jo, Patrick Stewart. Jag skojar, Patrick. Ni köpte det. Patrick Stewart är ju skådespelare. Jo, men det finns fler människor som kan heta Patrick. Han heter Patrick Stump. Det är vanligt namn. Okay. Patrick Stump, okej. Okay. Ja. Men Pete Wentz är ju han som har liksom... Jag menar, han släppte ju fan en låt med Nothing Nowhere bara här en dag. Exakt. När folk är features med folk i Fallout Boy så gör de fortfarande features med bassisten Pete Wentz. Liksom. Travis Barker skulle jag säga. Ja. Det tror jag att det är en ganska... Väldigt bra liknelse faktiskt. Det är en sån... Jag skulle just ta upp Travis Barker sen, för det känns som att han är väl ansvarig nästan själv för den nya vågen av emo nu liksom. Ja, han har hakat på det i alla fall. Och hiphop typ. Ja, exakt. Han är ju ganska... Det kan fan ingen ta ifrån oss nu. Ja, fan hans trumpinne hemma till och med. För vad är han gjort? Det är Willow han producerar för. Han har gjort Fever 33, han har gjort alltså
XXXTentacion. XXXTentacion. Alltså... Insert blank. Det är Machine Gun Kelly. Ja, Lil Aaron. Bring Me The Rise var han också med på den låten. Vad heter han killen? I'm gonna, she's gonna cut my head off. Kenny Hoopla. Kenny Hoopla. Fucking Modsan. Alltså du hör liksom. Det är, alltså, det är hela det, det är ju liksom. Och så har han bara återskapat Blink 182 i sin originella formering igen också. Ja, alltså, tiden, liksom. Alltså, vi ska åka på en riktig world. Fan, förstår ni hur mycket den mannen måste trumma per dag? Alltså, ja, det är, alltså, så här, förstår ni hur många timmar han trummar per dag? Liksom? Han är dessutom vegan. Så han gör det här utan energi i kroppen. Han är så jävla kämpa liksom. Vilka jävla... Ja, men alltså, han brinner ju verkligen för det han gör. Men är det den fetaste collaben typ? Hade det varit Travis Barker? Alltså det är en sån stamp... Nej. Det är inte den fetaste, men för mig hade det varit en sån. Alltså stamp of verification. Då är du med i scenen. Jag hade inte sagt typ, vilket nej. Vilket är det som Travis Barkers features har fungerat. Men det är det vi jag har ju hans trumpin hemma. Jag fick den av min kompis Linnea i Stockholm. Hon hade en sån bara frågade, vill någon ha den här? Och jag bara, ja. Eller vad fan frågar du för? Så jag fick den. Och så vi ska använda den på inspelningen så att han kommer vara med i Dream Drop också på ett litet hörn. Ja, exakt. Ja, DNA med. Exakt, hans svett i alla fall. Men det är så bra ut, för du har ju gjort musik med Mike Shinoda liksom. Ja, var ni båda? Nej, det var helt Joars jobb. Liksom. Vad hände där liksom och hur blev det så? Nej, men det är typ så här, det är ganska, alltså det är väldigt, väldigt weird. Jag liksom började lyssna på Linkin Park när jag var typ så här 8 år gammal, du vet, och bara men så hade han en sån här sololåt på G typ och tweetade typ ja, men jag får inte riktigt till hooken på den här låten. Så bara kan ni lägga upp typ er version, här har ni stämsen liksom, spela in någonting av den här hooken liksom. Och så gjorde massa människor det och la ut på Twitter och tweetade honom. Så jag och 6 andra personer tror jag det fick då vara med och sjunga på den här låten liksom. Och vi snackade med honom på Zoom och typ ja, jag är med i musikvideon också liksom och... Jävligt frakten va? Det är fucking Linkin Park alltså, liksom. Ja, men jag var såhär, när man öppnade det mejlet liksom, bara, ja, du får med liksom, han bara... Jag minns att du ringde mig då och det var så, liksom, du sa bara, det hände Martin, han bara, ja då, min grabb liksom. Det var så jävla, det var alltså fullständig julstämning. För det, ja, man, det är så jag är inte stämmorna mest egentligen liksom, men man hör mig liksom. Ja, jag tycker det lyser igenom liksom. Men hur tycker ni den processen är för övrigt? För det är en spegel där när man liksom har idoler eller sådär som man ser upp till jättemycket. Och sen så plötsligt så börjar man typ jobba med dem och börjar pyssla med samma grej liksom. Ja, det var ju det. Hur, ja, men det här, det gick inte då. Ja. Nej, men så här mycket människor vi har träffat som är jävligt kreddiga i musikvärlden liksom. Mm. Jag har inte haft så mycket problem med att jag blir starstruck eller så. Jag var typ lite starstruck över Henrik Udd på Studio Fredman när vi sprang med honom. Det är han har nu Bring of the Rise och sådana grejer liksom. Alltså, och liksom, Architects. Liksom, han är ju helt liksom, han är en sån titan i scenen liksom. Ja, och det är bara liksom på andra sidan gatan här liksom. Det är så jävla sjukt. Och jag bor ju också själv då, eller växte upp i Eklanda som bara 7 minuter bort med bussen liksom. Så att det är sjukt att jag bara satt och lyssnade på de här albumen 7 minuter bort och visste inte att de producerades där liksom. Så när jag träffade honom då var det lite såhär, okej, okay, wow, I'm talking to someone from the big leagues, ja, liksom. Det blev lite spaghetti i benen i telefonen, och bara, ho, ho. Ja, man vill ju föra sig. Men då var det mer bara för att jag respekterade hans arbete så jävla mycket, liksom. Han är inte själv en public figure eller något sånt, liksom. Men har det släppt lite då, alltså när den nervositeten om ni träffar andra kändisar liksom, eller känns alltså, det som att man är liksom... Det är fortfarande lite konstigt när man ser typ människor man har lyssnat på som liten. Till exempel när vi var i Berlin på en festival som heter Mosh City Berlin. Och då fick vi träffa Being as an Ocean-sångaren. 1056 för detta Returning the Martyrs. Han Aaron Matt, var jävligt coolt att träffa. Han var riktigt schysst. Vi käkade lite middag med honom typ. Ja, han var jättetrevlig kille. Han var väldigt full, men väldigt, väldigt trevlig. Han berättade om... Det var nog allihopa. Alltså. Jag tror inte vi träffade en nykter människa på den här turnén. Han var dock lite mer full. Ja, precis. Men väldigt, väldigt trevlig kille i alla fall. Men det är det vanligt liksom, kommer folk fram till er på stan i Sverige liksom, eller så händer det att det på krogen har det hänt liksom. En del, ja. Men jag tror någon gång så det har hänt en gång kanske på gatan. Men mestadels har det med krogen att göra oftast. Ja, har det gett några fördelar, har det blivit någon bärs ibland eller så här? Är det mest att någon... Ja, det har fan hänt. Folk, ja, om, fan. Någon bara, fan vad fet den är, jag får köpa dig en bärs, det händer ändå en del.
skulle jag vilja säga. Det är nog lite gött liksom, för vi kan säga vi... Det är gött som fan. Jag fick fan rabatt på salhallen för några år sedan. Det är oss från TikTok och jag bara, vad fan? Chorizo-rabatt på 50%. Ja, exakt. Jag bara, alla ekonomiska fördelar som rockstjärna. Alltså. Exakt, så jag kom in där med min äppelrökta cheddar, 25% av, let's go. Det låter ändå lite gött, för jag kan säga, vi som pysslar med YouTube-skiten och TikTok och sådär, det är mer att alla som kollar på oss är ju kids liksom. Så enda fördelen man har fått från det, eller man har inte fått några fördelar, det kommer fram störiga barn och kittlar den på stan. Skitdålig demografi, de har ju inga pengar. Vad är vår nisch? I och för sig, de har sina föräldrars pengar, det kanske visst är gynnsamt. Precis, det är ju konsumenter på det sättet. Nej, barn får inte komma nära vår musik. Nej. Nej, man får... Jo, det får de. Men de får inte alla låtar, kanske. Ja, precis. Kanske det finns en del lite snuskigare grejer, liksom, får man säga. Ja, Dirt det, handlar ju om att knulla bara. Det finns låtar om att knulla, om att döda. Och dö, för den delen. Jag, Är den inspirerad från The Dirt, liksom, alltså själva Motley Crue? Absolut inte. Jag gillar inte Motley Crue. Förresten, Machine Gun Kellys rollinsats i The Dirt var så jävla inspirerande, så jag skrev den låten. Nej. Det är liksom, det är inte Dirt kom ut innan The Dirt-filmen. Just det. Så ni var ju först med namnet. Precis. Nej, men det finns en bok. Men jag gillar inte Motley Crue. Jag lyssnar aldrig på Motley Crue. Jag har sett filmen dock. Den var typ... liksom. Men... Det är så konstigt att se Machine Gun Kelly där också när han ska vara Tommy Lee. Det är world breaking alltså, liksom. Det är så jävla world breaking. Det översätts inte för mig liksom. Jag kände inte riktigt den filmen faktiskt. Nej, jag var inget superfan. Det fanns några roliga moments, men det är också alltså allting, alltså det känns hela fake liksom. Det är verkligen inte. Du kan inte skådespela något som är på riktigt och få det korrekt förmodligen liksom. Ja, alltså, den känns väldigt väldigt så här väl. Och så de knullar ju typ 14-åringar liksom. Ja, det finns ju något kapitel i boken där de drar the switcheroo. Just ja. När de byter vem som har sex med tjejen liksom. Yeah, that's rape, man! Det är inte riktigt. Och sen så blir han konfronterad över det och säger han, aha, men okej, okay, jag erkänner, jag ljög om den. Men jag skojar ju bara. Precis, förlåt, jag bara lurer dig för låta fet mamma. För ändå, typ, våldtäktsmän. Sånt för mig, såna band gillar jag inte att lyssna på så mycket. Nej, men jag har lite svårt med den här pudelrocken och allting, liksom sånt där. Liksom. Ja, men alla är ju pedofiler. Liksom. Men precis, för kulturen där var ju... Det var ett arkitekt också, nej. Om det var någon sån liksom. Nej, det var något annat sånt. Day to remember, kanske det var som det var någon. Architects är clean. Architects, ja, precis. Ja, men typ veganer och typ så här. Jag älskar fan. Promotar typ Vänsterpartiet i England och sånt liksom. Okej. Annan sorts folk. Ja, exakt. Men jag tänkte att du skulle fråga dig nu också. Hur ser er liksom kreativa process ut för att skapa musik? När ni gör det tillsammans eller skriver? Ja, det är roligt för att vi har pratat med så jävla mycket band. Och då pratar man oftast mycket om hur... Alla liksom, hur liksom typ... Men folk frågar ofta, vem skriver musiken? Precis. Okej, okay, ja, som att de antar att det är en person. Det är alltid en person. I alla kanske band. Två. Kanske två. Okay. Men i Dream Drop så är det fem personer som skriver. Alla skriver sin egen. Ja, inte en enda låt. Det finns inte en enda låt som inte har allas egna... Som inte alla har kämpat liksom. In i liksom. Okej, okay, det är väldigt demokratiskt så liksom. Otroligt. Nej, kommunistiskt bro. kommunistkamrat. Allt till alla. Perfekt liksom. Men vem brukar göra vad då liksom? Finns det någon sån uppdelning musikaliskt? Alltså jag vill säga typ att folk har nog ändå prion i sitt eget instrument. Men jag känner också att därför så låter det också de som spelar med andra instrumenten, den personen har lite veto på vissa grejer angående det instrumentet. Mm-hmm. För att de är proet liksom. Ja, exakt. Ja, det är väldigt demokratiskt nu när jag tänker efter. Jag har inte ens tänkt på det här systemet fungerar. Det är väldigt ofta. Vi skriver allting hemma hos Joar. Det är där vi gör alla våra demos. Och då kommer vi dit och så varierar det lite vem som... Alla det är alltid någon som pitchar en grund typ. Det varierar väldigt mycket vem som ger den, men... Många... Men när du säger en grund, brukar det börja med text eller med musik? Musik. Börja med musik. Nästan alltid. Nästan alltid. Om det är så att det börjar med texten, då är det på ett sånt sätt att det kommer musik och som jag tänker känns som den texten. Och då får jag liksom modellera om texten ganska mycket för att försöka säga samma sak. För jag tyckte att, okej, men idén av texten var rätt. Så på det sättet är ju egentligen texten först liksom kronologiskt, men... Vi har nog aldrig baserat en låt på en text. Det kanske vi borde testa någon gång. Det kan vara kul experiment. Om jag bara skriver en text och sen så försöker vi göra en låt till texten. Kanske vi ska testa.
Så liksom en standard sån musikskrivare då. Ni kommer hem till Joar. Ni kanske tar någon liten substans eller sådär. Jag vet inte, och får igång kreativa. Ja, exakt. Och sen så sätts det igång liksom på något sätt. Någon, alltså det är väl alltid så här liksom. Alltså, Dreamdrop är gitarrbaserat. Så det kommer oftast med något riff. Det är ett rockband. Det är rockband. Det är mycket riff, mycket riff är det. Mycket riff och mycket så här, eller ackordsföljder liksom, som kan du göra det här till ett riff. Som melodier på liksom. Alltså bara, okej, men jag hör den här ackordgången. Och sen så börjar man stärka saker då. Så man börjar lägga lite melodier. Och en sak som jag och Joar alltid älskar att göra. Att liksom, innan man ens börjar med ackorden. Att man hittar någon så här statisk grej som går konstant genom hela låten liksom. Om det är en liten synt eller liksom bara någonting som liksom skapar hela atmosfären. Ja, det är någonting som jag Linkin Park gör 100%. Ja, exakt. Typ i många Linkin Park låtar så är det en liten synt som går väldigt lågt i bakgrunden hela låten. Samma ton liksom som skapar typ en stress. Och det har jag gjort i typ 20 låtar nu också liksom. För det är bara det är sånt som folk som inte kan musik tror inte hör det och förstår att det existerar där. Men det ger en känsla ändå liksom. Tension building. Ja. Alla de här miljoner lagren som man stackar liksom. Ja, exakt. Men jag vet att folk som inte kan musik lyssnar mer i helheten. Jag vet inte, för jag kan musik, så jag vet inte riktigt hur det är liksom. Men det är lite orättvist att jämföra. Sabbar det annan musik för att ni liksom börjar tänka för mycket i alla lagren? Det kan sabba musik. Jag är mycket mer kräsen tack vare det, tror jag. Exakt. Men det är frågan liksom, hur avgör ni sen när ni har spelat in en demolåt? Så här, det här ska vi fortsätta, det här kan hamna på ett album liksom. Eller vad slänger man? Vi bråkar om det. Vi har inte varit så mycket tjafs. Nej, det brukar vara, många låtar är väldigt självklara för alla. Det är så här, om vi sätter ett album med 10 låtar. Så hade vi kunnat bråka. Vi hade kunnat vara helt överens om 7 av dem. Men de 3 sista kommer vara liksom bara, I will fucking end you. och om det blir den här situationen, är det demokratiskt att man röstar då? Eller hur löser man situationen? Absolut, absolut. Typ. Alla har sin röst. Liksom. Sen så ibland kan det hända att någon har en väldigt stark åsikt. Och då känner jag att man får golvet och argumentera väldigt hårt för sin åsikt. Precis, liksom. Då kan man övertyga. Vilket i och för sig också bara ännu mer demokratiskt, men... Exakt, man får argumentera. Man får en bild av att ni liksom står i någon sån tåga liksom, som Sokrates och kör argument. Order! Är lite fräck på det. Order in the house! Ja, exakt. Så det är det som är, okej, det är liksom processen för att välja ut ett album då. Men om låtarna som ni har gjort än så länge liksom, om ni får ranka den topp 3 liksom, så här, vilka är era 3 bästa låtar? På den kommande? Alla låtar som ni har gjort. Om du börjar och så kör Johan. Men då är det både osläppta och släppta liksom. Släppta och osläppta. Men det finns så jävla många osläppta. Vi ska kunna gå igenom alla dem mentalt. Just vi har ungefär det finns över 100. Det finns över 100 låtar. Vi säger släppta låtar då. Låtar som finns ute som okay. Var Martins topp 3 liksom. Winterstar. Metamorphosis, What a Time to Be Alive. Det är inte topp 3, i den ordningen också. Nej, vänta nu alltså... Det som är viktigt att veta här nu är att de två senaste har jag skrivit mycket på. Både 2 och 3 i Martins lista är de enda låtarna som Martin har varit med och skrivit på sen han gick med i bandet då liksom. Så han har inte, de andra låtarna har han inte hunnit vara med på. Så han är lite biased. Men okej, om man ska vara helt real så är Everyone's Out, Winterstar och sen så tycker jag faktiskt Metamorphosis i den ordningen. Winterstar och Everyone's Out är också med på min topp 3. Jag tänker nog fan också Metamorphosis i den ordningen. Ja, men det känns liksom där liksom gick ju. Så fan, jag håller med dig helt. Hej, i den ordningen. Smack. Härligt, ni är överens även nu liksom. Det är svårt tror jag att skapa konflikter. Men du bara, kan inte bråka lite? Precis, kan vi inte få lite fucking intryck? Vi ser lite av den här pettingen. Men okej, okay, om det här är ju kanske ännu svårare. Men jag tycker att det är lite intressant. Är han topp 3 då när det kommer till liksom alternativmusik generellt? Så alla band som jag har. Topp 3 låtar liksom. Shit. Top 3 låtar of all time. Oh no. Fan, det här är mörsbaserat alltså. Det som kommer först är to mind liksom. Det är svårt att... Be Quiet and Drive, Deftones, Other Side, Red Hot Chili Peppers. One More Light, Linkin Park. Spännande. Kontroversiell Linkin Park-låt eller? Ja, men typ inte. Men så här, nej, alla gillar den. Det är den One More Light-plattan. Ja, folk som pissar på den plattan håller ändå med om att det är den bästa låten på plattan. Okej. Så jag tror fan folk är nöjda med den. Men okej, min då. Utan inbördes ordning. Mm. 21 Days med Brian Fallon. Jag säger fan typ
Pine Barrens med Jakey. Och sen så säger jag Iron Lion Zion med Bob Marley. Det var en sån. Ja, exakt, det är otroligt left field. Never let them know your next move. Vad sa du? Jag har varit på Öland Roots och hängt med jävla kristallplantor och skit. Alltså, det var men det förvånar mig inte alls. För det var, som sagt, senaste gången vi såg var på Emma-bordet. Men det är emos är fan mer hippie än vad man tror, alltså. 100%. Alltså, men visste du, för du var ju också på Emma-bordet ett par år. Ja, två gånger. 2015 och 2017. Det är faktiskt roligt. För 2015, så det var då vi liksom så bara... Fan, vi ska inte hänga lite mer, eller? För grejen var att vi såg Foo Fighters på Ullevi. Det vet den gången... Tänk på bröt benet. Precis, han bröt benet. Och spelade på sen. Ja, precis. Det var ju liksom en sån... We were there! Precis, bara det var en hel religiös upplevelse. Det kickstartade vår relation, precis, alltså. Den kvällen så jag bara, jag ska inte med på Emma-borda. Han bara, jo men fan. Jag känner ingen av er. Jag åker liksom. Ja, men jag känner lite grann till och med för att du skulle kunna lita på att ni var schyssta liksom. Exakt. Så vi bara vi var bekanta i typ 3 år innan det liksom ändå. Ja, exakt. Men jag bara, fan, jag har ingenting att göra i sommar. Det är klart jag åker dit liksom. Jättebra idé liksom. Så jag på Emmabodafestivalen i 7 dagar i sträck. Vi borde typ inte prata om den festivalen. Nej, jag tänkte precis. Ska vi berätta right om vad man blir så emotionell därför liksom? Eller att man, nej, men alltså det bara... Det är sånt, folk behöver inte höra vad som har hänt liksom. Men jag tycker, vi kan dra en liten story då. Jag kan bara berätta min favoritgrej från Emmaboda liksom. Okay. För att det var något år som vi såhär, det var någon kille som hade däckat såhär. Och han sov så här liksom. Ja. Såhär med nacken helt ute. Och alla, okej, han är helt out. Så folk började bygga torn på honom liksom. Ja, det är 3 meter högt torn. Ja, liksom, det är en visuell fin bild som jag har kvar liksom. Men ni måste ju ha någon lite gott i sån Emma borde... Alltså... Men fan... Trip Bayern är ju ganska rolig. Trip Bayern är rolig faktiskt. Det är väldigt min också. Ja, vill fan. Du också ha lite... Det är bra för min... Ja. Så jag och Joar... Ska vi inte berätta om det här? Kör du för fan! Trip Bayern, det är ett starkt namn på historien. Okej, säg det, säg det bara. Fuck it, jag och Joar, vi var på Emmaboda och så var det en snubbe som bara, ska ni inte ha lite LSD? Vi bara, min kompis också, som de hittade på. Ja, precis. Okay. Det var inte nära relation, det är inga konstiga grejer då liksom. Nej, precis. Nej, det var bara Andreas, en fin kille, alltså. Ja, saknar honom. Grym kille. Det var länge sedan nu. Men i alla fall, och sen så, jag minns inte riktigt vad fan vi höll på med, men vi såg Spongle den kvällen. Ja, just det. Också den mest trippy musiken som finns. Alltså, jag var helt bara, men var övertygad liksom. Ja, men det sen magiskt, så faktiskt. Bara satt vi bredvid varandra liksom på en sån, nej, vi såg också Maskinen. Just ja! Och när och du... de spelade Kärlek vid sista ögonkastet, vilket är en låt som inte är så bra egentligen. Eller såhär, alltså, Maskinen är typ de är roliga. Det är typ Maskinens bästa. Det är deras bästa låt. Men de är också mest... så kan jag tänka på att man vill ju väldigt... Nej, jag stod där och bara, Frej Larsson, ser in min själ just nu. Exakt, Frej Larsson. Och det var så överväldigande så vi kunde inte stå kvar. Precis, alla gick för alla tjejer. Vi var tvungna att gå, för det var för starkt. Vi är de enda som har känt så med Maskinen spel. Här är det för poetiskt. Det går rakt in i hjärtat. Jag klarar inte av det. Han hade tagit min själ alldeles för länge där liksom. För idag har någon så tjackad som ett as. Men sen kommer trippa ju. Ja, så vi bara satt oss i ett sånt toalettbås och höll hand medan vi bajsade på LSD. Och typ vi båda grät och... Vi höll hand liksom under båset. Ja, liksom. Exakt. Liksom. Det var en sån jävla stark upplevelse. Liksom. Att det connectade in. Det måste vara freaky då, att man säger, fan, det är en hand i mitt bås. Eller att det är så, nej, men det känns typ... Nej, men det, man fokuserar typ mest som att liksom bara förlora en del av mig själv just nu. Liksom. Things are leaving me. Ja, exakt. Nej, jag vet inte. Det var också vid något tillfälle du bara skickade en kamera under. En sån digital kamera. Vi har det här på film någonstans också. Men de kommer aldrig det kommer svårt någonsin att gräva upp alltså. Det kanske är bäst så. Jag tror att det är... Det är just att det är så mycket knark och shit där liksom. Vilket är väldigt trevligt. Men det är också någon... Två polare som tog LSD och det blev lite too much liksom. Ja, vad gjorde de då? Tugga av varandras huvud? Ja, men de blev mest rädda liksom. Ah, så nej, att de så kröp in i ett tält. Jag är så jävla rädd för länge. Men det har aldrig hänt mig. Jag har aldrig haft en dålig trip-experience än.
Nej, men nej. Det handlar ju verkligen bara att man måste verkligen säga bara, ja, men det kommer någonting som är obehagligt mot dig i den här trippen, så måste man gå rakt in. Men köper det. Vi hittar samurajen inom sig. Ja, exakt. Jag ser, det händer hos andra människor och det ser jävligt läskigt ut alltså. Ja, ja. Det är otroligt obehagligt. Speciellt eftersom att man själv då kanske inte, man måste liksom skydda sig själv mot den energin liksom. Ja, exakt, exakt. Det är jävla svårt att skydda sig mot den energin. Karate hjälper inte mot en aura liksom. Du är emotionell. Stopp min kropp. Ja, exakt. Nej, för jag minns att jag låg i flera timmar och berättade sagor för dem för att lugna dem. Så här, googla upp skit med dålig så här, 4G liksom. Det finns en jävla rolig bild jag har sett. Typ, det är så här, typ tre delfiner och så är det någon som är utklädd till en trollkarl som klappar en delfin. Så bara, that one friend guiding the trip. Det var du då liksom. Du var en trollkarl och de var delfiner. Du bara läste sagor för dem. Ja, men verkligen det. Jag känner att skägget började växa liksom. Vi måste berätta om den bästa trippupplevelsen vi har haft. Vad är det då? Paul Blart Mall Cop 2. Ja, ah, okej. Okay. Okej, okay. Så det finns det finns en film som heter Paul Blart Mall Cop 2. Mm. Med han Kevin James. Ja, 2 då, efter, alltså number 2, part 2. Så det här är part 2. Yep. Och då föreställde jag att du slår på Dark Side of the Moon med Pink Floyd. Ja, verkligen. Tänker vi typ så Any Color You Like, den låten typ. Nej, nej. Hela albumet. Det var albumet från första låten. Och, tanken och den går ska... två gånger. Alltså, perfekt. Albumet ska gå liksom samtidigt som filmen spelar. Alltså, liksom soundtracket. Ja. Shot for shot. Fucking religiös upplevelse. Alltså, det är shot for shot perfekt. Alltså, när han slåss mot den jävla... Fågeln. Ja, det börjar så här den lilla, han bara, the lunatic walks on the glass. Och så kommer det ut typ en fågel på gräsmattan. Och så precis dansar de mot varandra och slåss. Och sen så varenda gång liksom, så här, det är lite så här kapitalistiska anspråkningar i den filmen. Så money. Kommer money, boom, boom, boom. Och man bara, it's crime. Exakt, och det är så jävla, jävla fett. Det är svårt, för det är också bara en slump att de här grejerna har synkat, eller hur? Jag är inte säker på det längre. Efter att ha sett det där... Okay. Så var det som att hela filmen skapades som ett konstprojekt utav Kevin James. Han är egentligen ett geni liksom. Yep. Den originella sån här grejen är ju egentligen... Ska jag kolla tillbaka? Ja. Den originella sån här är ju egentligen Wizard of Oz synkat till Dark Side of the Moon. Mm, precis. Ah, ja. Den köper jag kan vara intentional. Det här är, om det inte är med mening, så är det den absolut roligaste slumpen of all time. Ja, exakt. För det finns det. Folk som över hela internet också, om man googlar på det liksom, svär på att det här är en religiös upplevelse. Ja, ja, det är precis. Ja, nej, jag känner igen det som en gammal meme från 2007 eller något där. Så jag har ett sånt svagt minne av att det finns en sån här, just det, något man läst på 4chan liksom. Ja, exakt. Vi försökte också med Wally och Another Brick in the Wall. Det var perfekt the wall. De första 20 minuterna. Ja, men det var inte samma upplevelse. Det var inte samma upplevelse. Jag tror inte vi trippar lika hårt eller så. Nej, men jag, seriöst, jag tror nog fan att den var sämre alltså. Ja. Nej, men det tror jag också. Det kan jag garantera, det var. Men det var det enda som var all we are is another brick in the wall. Och sen så kom det upp den här liksom, alla människorna i... Ja, shotten på alla tjocka människor som åker runt och sitter hubrar. Min kompis som sitter bredvid, så bara, det är tematiskt perfekt liksom. det var vår babysitter då. Vad är era relation till typ emo-kulturen och sådär i Göteborg nu liksom? Alltså, vi har vuxit upp. Alltså, vi har varit emos hela livet. Ja, alltså när vi var kids så var det mer metalcore och Ask Alexandria och Bring the Horizon typ och sånt. Och nu är det också Bring the Horizon. Men Blink 175 och Arctic Monkeys och Machine Gun Kelly typ. Ja. Lil Peep. Ja, Lil Peep har ju verkligen blivit en sån. Alltså det var ett tag där jag kände som att man inte såg så mycket emos på stan. Mm. Men sen så typ kom, sen typ efter Lil Peep dog typ. Så bara, alltså det är så jävla många, man ser små kids liksom, men de har... Ja, det är inte riktigt samma emo, men det är samma anda i det. Det är samma anda liksom, precis. Det är samma depressivitet. Eller SoundCloud-rapper eller vad fan nu är. Alltså, ångestfyllda tonåringar kommer alltid finnas liksom. Det är bara hur hon uttrycker sig som är skillnaden liksom. Exakt, jag känner mig som att de är våra ättlingar liksom. Ja, men det finns samma spirit liksom. Ja. Men det är frågan, för i Stockholm så hade man ju Plattan och i Göteborg hade vi ju emo-trappan liksom. Där man hängde liksom. Men för jag minns inte, hängde ni något på emo-trappan liksom? Ja. Alltså inte så mycket, men jag har träffat dig där på gången. För det var ju så jag lärde mig. Jag hängde inte så mycket typ på emo-trappan, men jag hängde kring Nordstan ganska mycket. Där runt omkring liksom. Jag fick inte kränga biljetter till emo-trappan. Jag hängde aldrig på emo-trappan, men jag spelade liksom, jag spelade ett metalcore-band när jag var yngre. Det är fan en marketing-taktik. Om ni är ett emo-band i Göteborg, gå till emo-trappan och promota er själva. Släng biljetter där.
De är fan... För de har ingen oftast inte så mycket annat för sig på en fredagkväll, känns det som. Liksom. Nej, det de sitter på emo-trappan en fredagkväll i alla fall. För det som är så vackert med emo-trappan, för att det var liksom en period där det inte var några emos där. Men exakt. Sen en dag så dök de upp igen. Det var liksom som att en liten sidling. Exakt, jag såg dem inte på ett tag och sen så bara... My children. My fellow brethren. Liksom. Men det är som den där White Tree of Gondor typ, som börjar blomma igen. Liksom. Det var inte dött. Det har alltid levt. För det känns som att de har någon form av liksom vaktpostsystem. Varenda gång man går dit, det är alltid ett emo där. Det spelar ingen roll vilken tid. Ofta det har liksom blommat upp mainstream musik som tillåter mycket som mer den... Liksom. Ja, men alltså så här... Hata på Machine Kill om ni vill, men han har startat en rörelse som är positiv för oss. Youngblood är också mainstream stor. Han är bara verkligen, mycket av hans musik är verkligen bara My Chemical Romance. Och nu. Han har världens största fucking mun. Ja, men det... Är det en selling point? Ja, det är så, han sjunger så mycket. Jag är så jävla imponerad. Turnstyle är ett av de största banden just nu. Och de är fucking hardcore band. Det finns typ videos där de typ hänger med Post Malone och han bara, de har spelat på Fallon liksom. Alltså det är helt Turnstyle, otroligt. Om ni inte har hört Turnstyle innan, lyssna på Turnstyle alltså. Du är med Gustav. Ska jag försöka ta mig in fucking här? Bra, alltså du kommer nog Glow On-plattan har du nu kunnat uppskatta. Jag tror det. Men okej, tror ni att liksom TikTok har varit en stor del i det här också? Att det är det som har gjort att... Ja, fan, det är mycket emo-låt. Can You Feel My Heart blow up? Men Bruno Risen blow up på TikTok. Det är det största låt från ingenstans. Can You Feel My Heart var ju på... Var den på Semp Eternal? Ja, precis. Exakt, så den blev upp i år. Samma med fucking Bring Me To Life fick också så här en ny boost på TikTok liksom. Vi var ju på turné med så här, vissa datum så spelade inte vi med Smash Into Pieces, utan då var de på turné. De var förband. Ja, precis, de var förband för Evanescence och Within Temptation. Ja. Spännande. Så vi fick ju träffa lite folk i åtminstone Within Temptation-gänget liksom. Sharon var ju jättefin mot oss när vi var i Frankfurt typ. Då satt vi bara där och laddade våra telefoner och bara, åh gud. Sharon sjunger då i Sharon, Temptation. Hon sjunger i Temptation. Det är kul att ni liksom, ni var förband till förband. Ja, exakt. Det var jävligt lågt på pedestalen liksom. men det var rätt intressant. Man fick se, fortsätt. Hon var jättefin mot oss och gav oss massa bärs typ, massa liksom, massa. Hon bara, jag ska gå och hämta allt i logen till det. Exakt, liksom. Hon gav det till oss liksom. Men också så här bara hur amerikansk kultur krockar med alltså europeisk standard liksom. Det är ett helt annat sätt att diskutera. Within Temptation är från Nederländerna. Jättefint gäng. Och de var jättemysiga, verkligen så jävla härliga människor. Och även fast vi typ satt där och bara, de kunde skita oss och de gav oss grejer bara. För de hade hört att vår buss var trasig liksom. Ja, men jag tar lite grejer. Ja. Se till, och så på de andra datumen bara, jag kan inte ha med, vill ni ha någonting från vår buss? De skrattade också åt oss liksom, för att vi hade sovit så här upprätt i 20 dagar. Gitarristen är också från Gotland. Ja, exakt. Jaha, sådär. Fan, då bondar ni över det också liksom. Exakt. Men det var stor, och när det var Evanescence, de är skitbra, jag älskar många Evanescence-låtar typ, men... Och vi fick se dem backstage. Jag var mer taggad på Evanescence från början. Men deras jävla American management shit alltså. Det är sådana riktiga narcissistiska psykopater liksom. Alltså de som jobbar bakom scenen. Ja, Evanescence team liksom. Ja. Exakt. Evanescence tror jag allihopa som är med i det bandet är fantastiska människor. Men vi fick inte ens titta på dem. Vi fick säga hej till Amy en gång snabbt typ. Och det var inte liksom så här, det var då tände vi på gränsen. Det var liksom hej för det var en sån grej, vi skulle ha en loadout till Paris, klockan är 2:30 på morgonen och vi försöker liksom en loadout. Ja, loadout. Så en loadout är att man åker därifrån med all sin skit. Loadout är ladda in gearet i bilen igen. Alltså alla instrument och flytta alla sladdar och snubbla på gitarren och ska in liksom. Det är en loadout. Så vi hade en loadout klockan 2:30 i Paris och vi sitter där. Så de har massa bussar. De hade 62 bussar. Lastbilar. Lastbilar, förlåt. Lastbilar med olika, alltså det är ett merchandise med olika grejer som ska vara på scen. Alltså rekvisita. Ja, precis, rekvisita. 62 fucking. Ja, det är helt. Alltså, förstår du hur jävla maxa den produktionen är? Ja, förstår du vad de tar i gage för att kunna få ihop en sån här? Rätt dyrt. Alltså rätt dyrt. Arena med 14 000 pers, alla betalar 500 per biljett. Ja. Men det här är både Within Temptation och Evanescence. Ja, det var en co-headline. Liksom. De turde som att vara efter och före varandra. Exakt, beroende på vilken stad. Within Temptation är ganska stor i Europa, inte lika stora i USA. Och Evanescence är också tvärtom, antar jag. Precis. De är större i USA än vad de är i Europa. Eller ja, fan, alla vet Bring It To Life och My Immortal kanske. Ja, särskilt nu som sagt. Till Knock, liksom. Som har levererat upp det där.
Så vi stod där i Paris i alla fall och skulle få på den här jävla, alltså vi hade vår buss och skulle få på en trailer, för jag hade en trailer bakom bussen för att Smash Into Pieces hade så mycket ljusrigg liksom med sig. Och så kommer den här snubben ut till mig och bara, how could you not verify this fucking shit with me before you did this? You absolute piece of shit, you're on my fucking shit list, you piece of shit. Och liksom, du vet, jag... Vad sa du, sorry? Sorry doesn't fucking cut it. Sorry man, it's like... Sorry doesn't fucking cut it tonight, bitch. Det är så mycket mikropenis. Ja, exakt. Och man bara så här, kompis. Och sen så dagen efter kommer man typ inte ihåg. Och så här, han bara, what's up guys? How are you doing? Oh man, fucking sorry man. Liksom. Men det måste vara droger involverat. Ja, men han är så jävla... Det blir så här, alltså, jag vet inte. Det är bara så här amerikansk. Ja, trots att han får saker gjort i och för sig med den attityden. Men, men jävla mot till, han behöver inte vara till mot oss liksom. För vad exakt vad den har gjort? Ni hade inte verifierat någonting. Nej, så, vi skulle... Någon annan hade sagt att vi skulle lämna släpet där vi lämnade det. Mm. Och det hade inte verifierats med honom. Men vi, hela vårt crew då, är fyllt med massa professionella ljustekniker och ljudtekniker och allting liksom, hade fått höra från någon annan person liksom att det var där den skulle stå. Så han blev arg egentligen på grund av en misskommunikation i hans team. Ja, precis. Men det är också, de pratade aldrig internt. Det var uppenbart från typ andra dagen att liksom, de har ingen kommunikation internt liksom, utan det är typ tre separata aktörer som är management liksom. På olika sektioner, produktionschef och liksom security och allt sånt där. De kommunicerar ingenting. Nej, de hatar varandra liksom. Att det är exakt, jävla... för de antagligen pratar så här med varandra också hela tiden. Liksom. Och så konstant jobbar med varandra hela veckan. Ja, exakt. Bygga exakt. Någon byggnadsställning och så svära åt varandra. Liksom. Ja, men det är liksom, det var liksom otroligt självklart liksom. Men det värsta var att de till slut blev jävligt trevliga mot oss. Och då tänkte man... De här är okej ändå. Man glömmer så fort. Ja, men så här, liksom, det är som att vara med liksom, ett destruktivt förhållande. Ja, men Martin blev eskorterad av samma kille som skrek shitlist till honom. Blev han eskorterad genom det fina området? Liksom, ja, exakt. Liksom. Mm. Så här, för security kom fram till mig för att jag hade en bärs i handen typ, efter att jag hade slutat jobba. Så kom han bara, nej, man, he's with me. Liksom. Så han var bara hyvens prick mot mig efter han fick ut alla sina känslor. Men det är speciellt, för det känns som att det är en annan sån statusgrej liksom i USA versus Sverige typ, att det är så här, är du headliner, ja, så kommer de att suga sig. Skattelagen existerar liksom. Inte i USA. Nej, snarare tvärtom. Men de, och så pissar de neråt liksom, för att i Sverige är alla lite så, oh, så gör du det med mainliner, det är kul liksom. Vi är mer samma nivå liksom. Ja, exakt. Liksom man ställer inte musiker. Well, I am from Sweden och I am from Holland. Man ställer inte musiker på pedestaler på samma sätt i Sverige liksom, i kontinent. Vilket jag tycker är för att våra egna artister inte gör det riktigt på samma sätt som amerikanska gör. Nej, exakt. Tror jag mycket. Jag såg en dokumentär om typ så här, en musikdokumentärserie. Varje avsnitt handlar om någonting. Det var ett avsnitt om autotune och så vidare. Och så fanns det ett avsnitt som heter Stockholm Syndrom. Mm. Och där de intervjuar, de säger liksom i liksom så här, and if there's one thing we found out about interviewing all these Swedish songwriters and artists is that they will never brag. De spelar då ett montage liksom med bara massa svenska musiker som bara... It's kind of okay. Det är inte så jävla märkvärdigt. Jag spelar i ABBA liksom. Vad fan? Det är liksom, Sverige. Ja, det var ABBA. Som intervjuade någon i ABBA. Minns inte vem. Björn tror jag. Björn eller Benny. Ja. Det var nog Benny fan. De som tar eller. Men ja, och han höll på så typ så här Ludvig Göransson som gör musik till Charles Gambino. Han är andra halvan av Charles Gambino och typ all musik till Black Panther filmerna bland annat väldigt mycket. Mm. Alla Jordan Peele-filmer också. Nope, Us och Get Out. Han har också gjort musik just till. Just det. Vilket för övrigt, det är sån farlig. Har ni sett Nope? Liksom? Ja, jag tyckte det var så fucking bra. Jag älskade Nope. Jag var så besviken. Jag tyckte trailern var så fruktansvärt bra. Och sen alltså, såg man videon på den filmen. Videoklippet. Inbördes ordning. Det var lite så bra, lite YouTube-klipp. UFO-klippet. Men det kändes nästan så. Jag tyckte Get Out. Us är bäst, eller hur? Us är bäst. Sen tredje var Nope. Ja, okej. Nope är nog tredje bästa av hans filmer. 100%. Men jag älskade den. Grejen är att det fanns så många liknelser med
Neon Genesis Evangelion. Ja. Och han har också erkänt i intervjun att det är där han är inspirerad ifrån. Men jag såg det direkt. Den här grejen med... Det är typ en anime. Det är en av de absolut mest kända animesarna. Liksom. Just det. Det är en sån riktig klassiker liksom. Just det, för du känner, du blev lite upprörd över att jag inte kände till det. Du kände... Det är till anime! Nanda! Nani! Nani! Ja, det är fint. För det, ni kollar ganska mycket anime båda två. Ja. Nej, så man... mycket Johan försöker få mig. Men du vet, när jag var liten så läste jag jättemycket manga. Typ så här, Dragon Balls... Dragon Ball, alltså alla 42. Jag ska få dem och se Attack on Titan. Sen så Sand... Vad fan heter den? Ja. Ja, skitsamt. Nej, ja, men Sandboy, det var bara en sand, manga. Sand, det var samma som Dragon Ball, men det var en... Precis, det var en Toriyama grejer. Sandboy eller något sånt där. Sen så One Piece följde en bra del. Sen så prenumererade jag ju på den här, vad fan hette den? Shonen Jump. Shonen Jump, ja. Som man fick Yu-Gi-Oh! All right, jag önskar inte dig alltså. Ja, exakt, så jag var ändå där liksom. Men jag liksom, det var typ så här innan manga liksom började visas jättemycket på svensk tv. Liksom. Animerade då? Ja. Det var inte manga längre. Okej, förlåt mig. Men jag menar, du märks att du inte uppenbarligen tittar tillräckligt. Jag minns det för att jag såg någon sån voice acting video nyligen. Och det är alla såna stora karaktärer är alltid voiced av tjejer. Ja. Så Luffy är en gammal tant typ. Yep. Och det är såhär, han är Gecko eller vad han heter. Han är Goku. Goku. Också en kvinna. Lite lilla hödlan liksom. Gecko, bara, om du vill överleva från weeb-attacken så klipper du hur det är. Ja, där ute och samma liksom. Naruto. Men han ser lite ut som en moroto för dig, alltid orange och sådär liksom. Men det är... Det vore ju en sån drömjobb, tänker jag, för er som jobbar mycket. Nej. Jag tror typ att det är det hemliga såhär, plebbi-drömmar jag skulle spela i, alltså. Jag skulle inte ens... Kanske inte just på grund av anime, men bara för att jag tycker det är roligt att bara... Jag gjorde mycket ljud när jag var liten och bara försökte härma grejer, typ. Så det känns som att jag alltid har tyckt att det är kul att bara härma olika röster och sånt. Men det tär säkert ner på rösten, men på tal om det så tänker jag att fan att skrika så som du gör, tär inte det som fan på stämbanden liksom? Nej, för man använder teknik som är säker. Ah, man lär sig att använda rätt teknik som är säker. Fan. Men, jag säger inte att det inte är påfrestande, men det är inte farligt förresten, liksom. Om man gör det rätt så blir man blir trött. Men det är som en muskel liksom. Du får öva upp den bara. Såg jag att du hade någon apparat också på Instagram som var någon sån liksom, såg som sjukhus-equipment nästan. Som det kom någon form av... Folk säger alltid bara, ha, är du Bane eller vad heter på med den? Det är en... I was molded by it. You merely adopted the darkness. I was born in it. Molded by it. Nej, men det är som en liten kastrull i botten. Så man häller vatten i den och sätter man på den. Och så är det en mask liksom. Så man andas in vattenångan. Det kallas för Paul McCartney-tricket. För han gjorde, hans version var då att man kokade upp vatten i en kastrull och sen la en handduk över huvudet och bara andas in vattenångan. Det är exakt samma effekt liksom. Men ja, det är lite manik liksom. Ja, den är skitbra för rösten bara. Men för att det är, man får ner liksom moisturized vatten på stämbanden liksom. Det är mycket snack typ om vad man kan dricka för att liksom vara snäll på stämbanden. Men det går typ inte att nå alla hörn liksom i stämbanden liksom. Det är jättegött med te med honung och lite citron i och lite ingefära liksom. Men det här, eftersom att du andas in det så ångan sprider sig ut sig i hela delen av halsen. Så det är väldigt så här soothing, vad fan säger man på svenska alltså? Ja, men att det är mjukgörande liksom. Men ja, det löser upp slem också. Ja, just det. Ja. Men det är det som är standard annars, ingefära och honung och sådär. Det finns liksom ingen sån super cocktail. Man kan slänga in slurk whisky också om man... Ja, just det. Men du kör inget så här ägg och hästsperma i någon blandning liksom. Ingen sån super... Nej, det är varmt vatten. Varmt vatten, honung, lite citronjuice, lite ingefära. Och om man kan också, om man vill hälla i lite whisky liksom. Så är det, ja, men det låter ju trevligt, det låter ju som en jävla cocktail får man säga. Whiskyn är egentligen inte bra för rösten, men man slappnar av lite nerverna och var stressad och spänd, fuckar upp med rösten, mer än vad man tror alltså. Så det är typ därför whiskyn är med liksom. Man slappnar av lite mer, bara, okej. Gör rätt. Men jag tänker fan, vi har snackat en bra stund nu, så jag tänker att vi ska börja runda av faktiskt. Jag tänkte, vill ni plugga någonting? Vad kan man följa er och släpper ni något och sådär? Dream X Drop är våran handle på alla ställen liksom. Så Instagram, TikTok, Twitter. Vi använder knappt Twitter längre för Elon Musk har förstört allt. Exakt, tack Elon. Dream Drop, yep. Dream X Drop, och sen så också Dream Drop, dreamxdrop.com
kan man dra också om man vill kolla in vår hemsida. Jag vet inte vad. Det är om man vill köpa merch typ. Det vill man garantera. Ja, köp lite merch av oss. Vi har precis varit på en jättelång turné så vi behöver. Musikbranschen är hård liksom, som ja, vi vet. Det är. Men ja, följ oss på Spotify. Ja, Spotify då. Där heter vi inte Dreamix Drop, där heter vi Dream Drop. Spotify, sök upp oss, kolla in topplåtarna, se vad ni tycker. Har ni någon spelning snart som man kan gå på? Inte just nu. Enda spelning vi har bokat är Subkultfestivalen. Den som är antagligen 7 juli. Just det, Subkult. 6-8 juli. 6-8 juli. Men det kommer mer framöver, men vi ska fokusera på album först. Vi ska spela så, in. Så också håll koll då, håll utkik efter ett nytt album liksom. Håll koll på internetet. Tack så mycket för oss. Ha det gött här.